Tjena! Nu blir med. Nu ska vi träna. Tja, idag är det jag som startar vloggen. Jag ska vänta mina kläder i bilen. Så vi ser. Ja, det är så jävla skitigt. Kolla med jeans nu. Nej. Fan! Alright, välkomna till en video. Jävla kroppen som mår fett f***ing under. Det är fredag. Nu är det sportlov. Slå mig inte på hårt nu, för det är så jävla kallt. Ja, det är kallt så. Det är kallt, tack. Damer och herrar, idag är fredag, det är sportlov. Och jag kan stolt presentera att idag är det dagen Samuel V2 släpper sin helt egna burgare på BAP. Hur fett är inte det här? Det är fucking mega. Det är jävligt mega fett. Som jag sa innan, jag släpper min egna burgare på BAP idag. BAP Linnégatan på Östermalm i Stockholm, vilket är sjukt nice. Och det här gör jag tillsammans med BAP, så det är väl ish ett samarbete kan man väl säga, va? Som gör det rätt liksom. Det är BAP som har gjort det här möjligt. Jag kan inte liksom starta upp min egna restaurang och sälja burgare och så vidare. Men även fast jag vill, det vore fett nice. Så BAP, stort jäkla tack till det här. Jag är fett stolt för att jag får göra det här. Och verkligen stort tack till alla på BAP. De är så jäkla schyssta att de går med på det här. Och början, hur är den? Den är så jävla nice. Jag är så jäkla stolt. Vad är det på den? Vad som är på den, det kan vi ta när vi är på BAP tycker jag. Men jag har, det är ingen så här värsting börjar med värsta grejen och så vidare. Jag tänker mest att jag har tagit väldigt simpla grejer som är gott. Som typ, jag tänker att de flesta gillar. Som jag gillar. Den är väldigt sliskig, men den är så dundergod. Du har smakat den. Den är mega. Den är väldigt mega. Den är riktigt bra. Vi ska sluta snacka. Vi ska gå till BAP nu. Träffa lite Kings. Och du, vänta. Det ryktas om att den är en grabb med stora biceps kommer dit. En ruggigt så grabb. Det får ni se sen. Men sjukt viktig sak också. Vi kommer vara på plats på måndag också. Början kommer vara live eller finnas uppe i 10 dagar. Så idag är den 22 februari. Den går off 3/3. Ja, den 3 mars 2019. Då försvinner början. Den kanske kommer tillbaka, vem vet. Så om ni ska till Stockholm mellan den 22 februari och 3 mars, kom jättegärna förbi och käka början på BAP, tror mig. Fett nice, ni vill inte missa en V2-burgare. Säg bara att ni vill ha, jag vill ha en V2-burgare, samples-burgare. Då kommer ni få den. Vi är typ framme nu. Här framme är det. Nu är det typ en kvart senare, sorry för det. Om det är någon som var här och jag inte var där tid. Jag skrev på Instagram igår att början släpps idag och så vidare. Att jag kommer vara där mellan 15 till typ 17.30. Och alltså, jag är bara rädd att det inte är en kotta här. För mellan 3 och 4 är det jättelugnt här. För folk äter lunch liksom så här 11.30 till klockan 1. Och sen är det middag typ 17 och framåt liksom. Så jag är rädd att det inte ska vara en kotta här nu. Ingen här. För jag hade upp det här för mindre än 24 timmar sedan. Vojat hit! Nej, du är den här! Hur får du börja ner då? Ja men, den kan inte vara dålig. Hur ser trycket ut? Grymt, det ska bli bättre. Tjena, är det bra med dig? Det är bra, kall bara, kall. Tack så mycket. Ja, nu får vi hoppas att det smakar alltså. Nu... Ja, det är... Får jag se, öppna den. Och där har vi den, vänd lite på den. Fronta godiset. Nej men det ser ju för jävla fint ut. Så jävla gott. Oh. Får vi en tugga? Ta en tugga. Ärlig review nu. Ja. Är det vloggar så också? Ja. Vad heter kanalen? Elias H, snygg. Kung, ja. Shoutout. Ja, tack. Hur taggade du att sätta tänderna i typ 8 alltså, stycken sådana här? 38. Satan, där har vi den. Där har vi den. Så vi drar in 3 stycken nu. Så snackar jag lite om vad som är på den. Det såg ni, men hur jag tänkte liksom. Tjena. Det är copyright. Ja, det blir copyright. Sjung inte för fint nu, grabbar. Alltså, Linus arm är så stor just nu. Oh my god. Jag like. Ja, men det var helt sjukt ju. Oh shit alltså. Jag tror nog Linus är den största personen som har varit, som har varit här. Ja. Nej. Det tror jag absolut. Jo. Det är han farsan. Ja, exakt. Jag visste att det skulle komma någon jävla farsa. Ja, det var farsan. Och han, de bara, kör han bryter emot Sampager. Vågar det? Kommer fram bara, känn här. Kände jag, han hade jacka på sig. Det var den här stenhården. Hur har jag tänkt det där? Det är då 2 kött, det är trippelost och 2 baconskivor. Jag tänkte ha 3 baconskivor, men det blev för mycket bacon faktiskt, som jag ska vara helt ärlig. Och sen kör vi lite chili mayo med lite lätt bränna, inte något överdrivet. Vad tyckte du Linus? Ja, det var ändå suverän. Det var skön bränna. Suverän, ja, så suverän. Även om du inte gillar starkt, då är det här liksom, det här funkar, för jag gillar inte starkt. Men det här är riktigt nice. Och sen ser vi lag på det. Och en redig, lite sliskig, väldigt simpel, men ändå jävligt god burgare. Ja, det ska bli sjukt, sjukt mäktigt att testa den här faktiskt. Hur blir det när man öppnar det? Får se. Ja, om vi lyckas få upp till lådan här så har du ju en riktigt... Där är ju burgare om något. Är det kärlek eller kärlek? Kolla, om du tar upp burgaren igen så ser man att de inte bara har tänkt på själva brödet och köttet, utan de har tänkt på själva hållningen och själva kärleken. Du ser bacon, det ska stiga fram, det ska inte gömma sig där bakom, utan det är kärlek för bacon och såsen. Och så har vi kärlek för Daniel.
Kärlek överallt. Det är kärlek på den här burgaren. Jag har redan ätit burgaren och det var kärlek rakt igenom. Det var kärlek. Jag ser en redig tugga. En redig tugga? Ja. Det där är en bra tugga. Var den bra? Ja, det är en bra tugga. Det var shit vad god alltså. Det är så. Och chili mayo, eller hur? Ja. Grym. Folk verkar tycka burgaren sjukt kul. Det var god, eller? Det var helt bra. Alltså det är så här, det är bra kommentarer och det är så här, det är inget skämt nu. Jag säger på riktigt alltså, du vet. Alltså grabbar, jag vill att ni är ärliga. Är det en skit, säg det. Jag är ärlig. Jag är 100% ärlig. Mackan, det verkar bli ett bra jobb här. Alltså det är ett bra resultat. En shoutout till Mackan. Det är han som gör typ alla burgare här. Så riktig kung alltså. Samtidigt har du gjort ett bra jobb ändå. Jag har det. Ja men tack. Du kan dina grejer. Jag kan mina grejer. Vad är det som händer? Han är ju stor till skillnad från dig. Till skillnad från vem? Så han behöver lite mer gains. Ja. Du ser ju de här olagliga gunsarna. Ja, jag vet, har du licens för dem? Nej. Men här inne? Nej, här inne. Från Ryssland. Okej, okay, all right. Och då ser din till börja till annars? Det blir en till V2, eller? Ja. Eller? Du kan testa något annat om du vill. Vad tycker du? Nu har du testat min, känner jag. Nej, men eller ska vi köra att du skulle ju kunna ta något annat och sen kan du väl typ jämföra lite. Ja, det skulle jag kunna göra. Det är Louise här. Hon ska inte äta den, hon vill bara ta en titt. Ja, en kik. En kike. What to do? What? Kom igen, Voi! I feel det. Det kommer inte funka. 1000 kronor. 1000 kronor. Det såg Voi något fan, tack. Men vadå, det kommer inte funka. Det såg Voi något fan. Så tusen spänn i mobil. Jag tar kameran så syssas av det här. Ja, stel tystnad här. Får gå med på så här konstiga vad för? Ja. Och så måste man säga, man måste klicka på det så här. I bälte. Så att det inte är en screenshot. Ja, vi får gå ner då för att vargen var inte hittad. Wow, så här, all right, där var vi ute och har varit inne på BAP kanske 2 timmar. Jag hängde med LC, och så som jag gråter, men det gör jag inte, det bara blåser det kallt. Hängde lite med LC, Lins Kalenda och Louise, kom och hälsa på där. Trevligt, eller? Sjukt trevligt, riktigt ja. Mega. Jag gillar hur så här, alla satt inne på BAP, alla käkade i början, det var typ ingen som käkade något annat. Nej, det var riktigt nice. Ja, det var riktigt nice. Och ska vara helt ärlig, jag fick så jävla alltså, positiva kommentarer om det. Det var ingen sån dåligt. Och jag sa till alla, jag bara, ärligt. Säg helt ärligt vad ni tycker. Nej, men alltså alla diggade den verkligen. Alla tyckte den var, det var inte så här bra, men det var bra. Det var så här, den är riktigt bra. Det är så här. Tro mig, dra dit, testa den om ni inte har gjort det. Och om den vägarna förbi. Jag har hört att många ska på Post Malone konsert nästa fredag. Ja, det är lite bra. Innan ni då på Postis Pär så kan ni trycka en redig börjare. Jag kommer befinna mig där. Fredag den 1 mars på BAP. Kom dit och häng. Annars blir det p-böter. Jag återkommer då. Ja, jag återkommer också. Kör mig till... Hämta färdbeskrivningar till Liljestad 102 Söderköping. Gå till Söderköping, woo! Kör till vägen 102. Hämta färdbeskrivningar till 102 Värmland. Dunder! För du vet vad jag heter, jag är Peter. Du vet vad jag heter, jag är Peter. All right, så Daniel Tysklund. Kolla, birdsen! Åh jävlar, ey! Biro. Kolla upp på den här grejen, det ser ut som en jävla skräckfilm typ. Det är såhär vampyrfilm. Ja, vampyrfilm. Vi är på väg hem till mig, ska hämta lite träningskläder. Sen ska vi till idag gymma. Sats Värmdö, let's go. Det är tutta på schemat idag, va? Ja, det gillar vi. Har du kört på Sats Värmdö, Daniel? Aldrig. First time. Vändningarna sker, hon tar mina centimeter, sen tillbaka till kvarteret då. Och jag går ut av Peter. Alltid när man går tillbaks till gymmet om man har borta, då är det tutta. Det finns inget annat, kanske lite bricka också, men det är en annan femma. Shout out här som gjort låten. Det är helt okej, okay. Jag käkade hamburgare, kakor. Det var Subway, det var såhär dipsås. Följ mig på Instagram. Likea och prenumerera. Vi är på väg till gymmet i alla fall. Sats Värmdö, pumpa lite, tutar och grejer. Vi har varit hemma hos mig nu, bytt om, eller jag i alla fall. Alltså ser mig sig om, bytt om, jag och Daniel bytt om. Slakta lite, så den här låten på Sandklad, den passar ju perfekt. Tjena, nu på gymmet. Och nu ska vi träna. Men det jag kom bara till, jag körde bröst i år också, skitsamma. Varm upp lite lätt där. Bassa i bakgrunden. Kolla, snygga ner. One, two. Det är fredag. Hur många kilo är det här? Jag har sportlov, det är 11 kilo på vardera.
Elva, det kan jag ta. Jag får en sportlov då, det är skönt det. Det är nice, det är nice, visst. Folk kommenterar att det var latch på gymbloggen det senaste. Jag fattar inte vad du menar med det. Morsan gör smörgåstårta hemma just nu så... Kaggen är redo. Kaggen är redo, eller vad säger du? Daniel har aldrig käkat smörgåstårta. Alltså, jag tror fan aldrig hela mitt liv att jag har käkat smörgåstårta. Jag vet inte varför, jag har sett det så här på disken med Ica. Men jag är såhär, jag är iranier så jag är såhär, vad fan. Var käkar man smörgåstårta för när det finns vanlig tårta? Hey. Det är jag och mitt team, det är jag och mitt team. Shh. Är du med Dolly Style? Oh, manager, säg inget. Men får jag se? Ja. Många vill se Alpsig tränar också, man får aldrig se han liksom tränar, det är alltid mig man ser. Ja. Så här har vi Alpsig. Jag kommer köra på mitt. Tjena. Snyggt, snyggt, snyggt. Om Dolly Style har en no copyright låt, skicka eller skriv till mig så kan man det i videos. Edith Piaf! Nej, Jim, oh, bra, Victor, oh, tung, ja, ja, ja. Oj, oj, sorry, sorry. Vad står det på den där, Samuel? Jag vet inte. Fyra! Ah. Kom igen, kom igen, det är bra, det är bra. Nej! Oj, oj, oj. Kolla, fischer, kolla, fischer. Här, filma det här. Oh, officer. Bryt, mål! Mer ljudeffekter, jag är motiverad. Mål! Slå med benen, slå med benen. Mål! Okej, okay, Sampe vet, vad kan du träna lite bick? Jag känner trickor nu. Varför trickor och inte bickor? För bickarna har fått sin omgång redan. Jävla steget. Helt plötsligt, motivation från ingenstans. För att han såg att jag tog av mig tröjan. Sampe bara, jag vill också komma dit. Man behöver pump för det. Nej. Steget. Cable flies, let's motherfucking go, man. Men jävlar vad små tuttar du har. Skoja, han har skitstora tuttar. Vi har tillstånd. Jag snackar med vakten där borta. Nej, inte på Sassatorget, vad säger du? Steg två. Två menar jag. Eller vad fan blir det? Vilket håll? Två. Okej, det kanske är för jävligt ut. Mycket snack om att jag blev mindre och det är faktiskt mycket sant. Till och med Linus sa det. Nej, två år sedan kanske. Nej, jag skiter i. Även om man blir mindre får man köra in eller? Ja, men det blir så när man blir 18. Det blir lite ja, det blir så när man fyller 18, exakt. Ni som vet, ni vet. Kammar du till vikterna lite nu eller? För det är jag. Jag med. Som ni ser, linnet är här. Ja. Vi ska visa det först. De har ju redan sett linnet. Jag vet. Det är en jävligt fet instabil på dig för något år sedan, eller två. Två. Men där, du vet vilka jag menar, armarna. Ja, oh, Alpsig tog det. Vad större då. Men nu ska vi köra en till laddning. Shoutout till arkivet på bilder jag har på Samer som har varit för rädd för att lägga upp på Instagram. Oj, oj, oj. Det där är sant. Det finns ju bilder där det har varit för stor. Jag kommer skrämma, bort. Nu ska vi köra traps. Den där tröjan sitter fett tajt på mig. Fan, den här. Fuck you. Ja, vänta då. Du fyller lite ut. Får se. Nu då. Oh, hej, snyggt Daniel. Vad går det och grejer? Tjejer såhär, jävlar, snygg spegel av precis så mot. Men, här finns ett handtag. Här inne är det. Det här var inget fett. IFBB Pro. Ska vi köra en tävling eller? Tävling? Tävla stå på händer, okej? Okay? Ja. Åh jävlar, nu kör vi. En, två, fyra. Abinar! Vad fan? Aj! Men den här armen bara flög ner. Det var pumpen som pajade, alltså jag svär. Skit på pumpen, ja. Pumpen pajade. Sluta flexa. Sampa, jävlar. Åh, oh, min pumpa. Oh, jävlar, så är det fett ont här alltså. Jag vet inte vad som hände. Nej, du vet, du fick upp trickan. Eller vet du, trappen asbladade förut när du bara. Fick du det på film? Ja. Ey, snyggt. Nej. Idag. Idag ska vi äta Onistone Minab. Så det blir kul liksom. För jag blir serveras då. Kanske något med räkmacka. Nu är någon som ringer. Det är Tio. Nu ska vi låtsas vara Samuel. Hallå? Vi är hemma och bara chilla lite. Vi är hemma och chilla lite. Alltså, Alpstigen i duschen och... Nej, vi är hos oss, Ja. Åkte Sjöstan sen? Ja. Daniel, jag hörde du. F*** you. 3-3 euro, Lanzarote. Kryfin butik. Ja. Shoutout. Men nu ska vi dra till stan och kinga lite. Träffa lite skönt häng. Lite skönt häng. Så... Trevliga. Det här, ja jävlar. Vi gick från gym till... jag vet inte vad. Vi har åkt hela safarivägen från mig. Vi är... Ska vi tanka? Ja, och vi är typ framme vid motorvägen. Och vi ska... Ja, men vi har åkt typ så här 10 minuter ungefär. Typ hälften av vägen. Ja, hälften av tiden.
Och så kommer vi på Daniel bara, det var tur att vi skulle tanka, för han känner inte Daniel. Ja, men jag sa ju att... Han bara, min plånbok! Jag tänker offra mig, jag bara, ta mitt kort och tanka och så bara vänta vart. Ja, och så Daniel letar efter plånboken, hittar inte plånboken. Så ringer min farsa och bara, tja, glömde Daniels plånbok i mitt rum. Han bara, den här, det ligger ett par hemnycklar här också. Och så ligger en kamera på sängen också. Sekunden innan vi åkte hemifrån så säger Samuel till Daniel, ta med Louis Cam. Jag ropar nerifrån, ta med Louis Cam. Daniel bara, ja. Och så bara går ut i rummet. Vi går, alltså vi går ner, Lenit nu 30 sekunder senare och jag glömmer bort det. Du har sämre minne än vad jag har, och jag har guldfisk. Alltså, alltså jag skojar inte när jag säger det, men Daniel, du kan nog vara den dummaste personen jag känner. Alltså klumpigaste och ja. Men alltså vi, det är helt okej. Daniel glömde allting då. Är du där uppe? Skynda dig! Ja, men alltså jag har vi lämnade dörren, jag skrek den. Vi lämnade dörren öppen, det var lite oskyss när jag. Daniel bara, kolla stil, ofräsch, helt jävla skit. Tjena, tjena. Kom in, kom in. Vänta, hur gammal är du? Jag är inte. Säg åldern i siffror. Okej, okay, jag är 18. Ja, vänta, och jag är 19. Nej! Tjena. Vad säger du? Ja, det är väl då här man avslutar vloggen.